Hej, välkommen hit till min kanal. Linda heter jag. Jag hoppas att du kommer att hitta någonting här som du har glädje av. Så jättevälkommen! Här inne är ju min värmare. Och de här stosarna som ska sitta ihop, den som går bak till akterruffen, den har glidit ur själva stosen. Ja, men jag har försökt tejpa och liksom, först naturligtvis en rejäl slangklämma, men det har inte hållit. Och jag har försökt förstärka med det ena och det andra. Men nu var det ju någon som sa att borra hål och sätt in ett par skruvar. Så nu ska jag göra det. Det är bara det att det är ju... Alltså om jag böjer mig fram, då skulle jag behöva lyfta huvudet 90 grader bakåt. Och det är mer än vad jag klarar. Så då får jag istället böja ryggen 90 grader bakåt. Och så här ser det ut här inne. Så. Och så in med huvudet. Och så ner. Det här är de verktyg som jag tänker att jag ska behöva där inne. Det är borrmaskin för att borra hålen i stosarna. Och sen ser det en sån här som man enkelt får upp slangklämmor med. Och så är det en vanlig skruvmejsel. Alltså en sån här, det här är ett av världens bästa verktyg. Jag menar, det går ju en stund. Men efter ett tag så börjar man ju bli lite klaustrofobisk här inne. Så, nu är jag ju på plats här. Först ska jag ta bort slangklämman. Nu är jag på lite vispar ner någonting. Och då är utav de grejerna som man ska använda. Hör ni mig förresten? Nu ska jag försöka få in en skruv till att börja med här. Där ligger. Här. I den här lilla fickan här ska skruvarna vara. Halloj! Oj! Alltså tyvärr så var ju inte skruvmejseln den bästa. Jag måste försöka hitta en som är bättre. Så kan jag passa på att sitta här och böja tillbaka min rygg en stund. Den där skruvmejseln skulle jag ju ha haft med. Nej, jag ska få väl ner den. Jag tror att den är säkrare där än så att jag inte råkar tappa den i halsen och svälja den på vägen in. Ja, fort igen bara. Nu tänker inte jag gå in lite mer för då kommer jag inte att komma ut.